En sak som jag skulle gå igenom är tid och rörelse. Och eh, vi har nyss gått igenom om graf, Om man kan avläsa graf, till exempel. Man kan berätta också vad det handlar om grafen, till exempel. Den här nu. Ska vi titta på att det är klockslag, alltså tiden vi pratar om här. Här är det sträcka eller uh, avstånd, kanske vi pratar om den här. Avståndet, ja. eller sträckan. Okay. Så om vi läser uh, uh, exempel här nu då. Lena cyklar hemifrån till Daniel. Okay. Diagrammet visar hur långt Lena har kommit vid olika, olika klockslag. Hur långt är det från Lena till Daniel? Om ni tittar på grafen. Hur långt är det? 20 kilometer. Okay. So, ni kan bora tita from Lena till Daniel. Okay. Dari Lena, dari Daniel. Hur mycket var klockan när Lena startade hemifrån? Klockan tio. Jättebra. Efter en halvtimme tog Lena en paus. Hur långt hade hon cyklat? 10 kilometer därför att där är där punkten i 10.30. Okay. Efter en halvtimme tog Lena en paus. Nej. Eh, hur lång var pausen? Mm, inte riktigt, va? Om ni tittar här är det 1, 2, 3, fyra, fem, sex. Det betyder att det är fem minuter varje haka där. Fem, tio, femton, tjugo till 30. Så det är fem. Så om vi tittar på den här, det är ju femton minuter. Är med? Kvart i elva, så någon har sagt det. Du får inte skriva kvart i elva därför att det, frågan är hur lång var pausen? Så du kan säga så här från 10.30 till 11.45. 10 det kan du säga. Det betyder det var 15 minuter. Några kilometer längre fram mötte hon Anna och stannade. Det ser du där. Och pratade en stund. Hur mycket var klockan då, när mötte Anna? Mm. Han är framme halv tolv, va? Han är framme, ah, hon är framme halv tolv. Så här är det halv tolv. Hon är framme. Men vad uh, är klockan då när hon träffades Anna? Det är ju elva Elva. Oh, no. De pratade i hur många minuter pratade de? Jag menar Anna och Lena. Hur många minuter pratade de? Det är också i 15 minuter. fem minuter varje hack. Elva o femton baryada ho niyan. Sikla. So hurmo nga ti, hurmo martugda. At, uh, at sikla. Til Daniel. Hurmo nga minu. Bat sa etoket hal tim Precis. Okej. Okay. Ah. Nej, nej. nej, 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 men det står här. Några kilometer längre fram. Okej, okay. det här hon stannade själv och sen cyklade igen några minuter längre fram. Då stannade hon igen. Det betyder att hon mötte Anna. trots at the seyer ingenting at de er Anna, do mo se kunna at hun yurde long paus. Alahir? 15 minutar. O sen, nogra kilometer lengre fam de betyder at hun har sikla tredan. O sen, trefade hun Anna. Okay? Yes. Hmm? Frogor.